bidrar och där alla också får hjälp när livet så kräver. För oavsett om det är i livets början, i arbetslivet eller när du blir gammal som du behöver hjälp, så ska samhället finnas där. Den här modellen som vi har byggt upp tillsammans har lyft vårt land under generationer och ska fortsätta göra det. Och det är vad det starka samhället innebär för mig. Det utjämnar klyftor och skillnader mellan människor. Det hjälper alla att känna att man tillhör ett samhälle. Vi är inte bara starka individer med vassa armbågar. Vi är också samhällsmedborgare. Och vi behöver känna att vi är det. Vår politik hänger ihop från idé till genomförande. Och mot det just nu står en borgerlig allians som ofta framstår som både känsliska blåsar. Om klimatfrågan. Och Centerpartiet påstår sig vara borgerlighetens gröna röst, men när det kommer till konkreta förslag så då uttrycker de sig snarare raljant om våra förslag än presenterar sina egna. De klagar hellre på flygskatten än berättar vad de tycker sig vilja göra åt klimatpåverkan från det ständigt ökande flygandet. Och en politik och en politiker som inte kan förklara sin politik på ett sammanhängande sätt är inte så mycket att hålla i handen. Så man ska rösta på ett parti som man tycker följer sina värderingar, företräder ens intressen, kan använda sig av våra gemensamma pengar på ett tillförlitligt sätt och presentera en politik som hänger ihop. Och det är du som väljare som ska kunna ställa dessa krav på alla partier när valdagen nu närmar sig. Det här valet blir ett ödesval. Det står inte längre bara mellan höger och vänster, utan lika mycket mellan de partier som tycker sig kunna samarbeta med de rasistiska Sverigedemokraterna och de partier som har tagit tydligt avstånd från detta. Och jag upprepar, varit mycket tydliga med att vi aldrig i något sammanhang kommer att samarbeta med Sverigedemokraterna. Ett avståndstagande som de borgerliga gång på gång misslyckas med att göra. Det här valet är viktigt därför att vi också måste försvara vår demokrati. När nazistiska rörelser återigen marscherar på gator och torg. Och jag såg hur det här påverkade en ort som Ludvika, där förtroendevalda och journalister skräms till tystnad på grund av det hot som nazisterna utgör i kommunen. Och röster som Nordiska motståndsrörelsen hotar inte bara enskilda individer, de hotar hela vårt demokratiska styrelseskick. Så de ska vi hålla borta, vi ska tränga ut dem. Och helst så tycker jag att vi ska förbjuda dem, att se till att vi förbjuder både rasistiska och rasistiska. Kära åhörare, som utrikesminister så vill jag förstås säga några ord också om utvecklingen i världen. Och jag vet att många av er som är här idag har släkt och vänner och familj i så många andra länder runt om i världen. Och jag förstår också hur ni oroas, hur ni följer med vad som händer och att ni undrar vad Sverige kan göra i en allt oroligare omvärld. Vi påverkas ju i högre grad än någonsin av utvecklingen i omvärlden. Tänk bara på de ständiga krigen i Mellanöstern som tvingar miljoner människor på flykt. Men också på våra täta samarbeten inom EU, FN och med länderna i vårt närområde. Sveriges insatser för dialog i utlandet och att hitta gemensamma lösningar med andra länder skapar större säkerhet här hemma. Så bygger vi gemensam säkerhet av suveräna stater som väljer att samarbeta med varandra och med olika organisationer.